tänker också att det har liksom kommit ner till en nivå där det kanske partipolitik inte spelar någon avgörande roll heller. Och att det centrala är faktiskt är hur löser vi det här så att vi kan bo kvar på en. Norra Sverige har inte homogenitet. Vi ger inte en enda grupp där alla är samma. Vi är flera minoriteter, språk, ett urfolk. Olika landskap och förutsättningar. Min uppväxt i Skellefteå liknar inte ens som växt upp i Kramfors, Kiruna eller Arjeplog. Det finns ingen likhet mellan Gävle och min by. Den svenska landsbygden har under en lång tid varit förtrakad. I show this slide primarily to people in the UK and Ireland, because one of the big major questions I get is what are the local people going to go ahead and say about this project? And I show them this picture and I say, what local people? What local people? Vi påpekar alla kalhyggen, men ni vänder oss ryggen. Svenska staten tar maten när det passar med kassa bort eller bråser upp. Det är vi som är what local people. Sverige ser ju olika ut. Mitt namn är Pim. Och jag är en icke-binär transperson med, som lever med psykisk ohälsa. Jag är Erika, jag är 19 och jag bor i Storuman. Vi har sociala medier som förstör så mycket. Det påverkar oss mycket mer som att vi har växt upp med det. Precis, alla sociala normer är helt annars nu. Och de där sociala normerna styr alltså vem vi är, hur vi är. För vi inte normerna är, då är det någonting som är fel. Alltså allt sånt där påverkar ju. Hela min verklighet är ful och tråkig och fruktansvärd. Och det, jag hatar att det känns som att, eller, att samhället liksom vill gömma undan det och att jag stänger in mig själv och att det är fult att gråta och visa sig själv som jag är och att det är jag som måste anpassa mig utefter det. Lo Lindström. Jag är poet. Född och uppvuxen och bor i Skellefteå. De här texterna som behövs. Just de här, inte texterna som är skrivna direkt till storstan, som är skrivna direkt till makten, som handlar om centralorten. Inte de där jag bara käftar. Utan texterna som handlar om oss. Som finns i periferin, som bekräftar våra liv. Att de texterna ska få nå ut och att de som behöver dem ska kunna höra dem. Kruxet är ju att det finns ett sånt enormt underskott på de här historierna och därmed ingenting att bekräfta oss själva i eller känna igen oss i, utan vi bara ska hela tiden spegla oss mot storstadens berättelser och skildringar, och då är det klart att det växer en skam i oss som inte befinner oss där.